Va? Vad heter du? Jag heter Erik, ja, by the way. Och vem jobbar du för? Jag jobbar för Maxfix. Det här är en 31 Flex 2. Och så hoppar den i marken. Och det här är då en Tantian Flex Z då. Nu har vi en marken. Mm. Det går inte va? Därför att den är bredare. Bredare. Men alla loaded brädor oavsett flex går att hoppa i botten, så att de tar i backen helt enkelt. Ja. Så det är som idén med loaded koncept, att brädan ska vara levande. Men när man åker så står man ju i den här positionen ofta. Och i den här positionen så är det, det går liksom att trycka ner den i backen överhuvudtaget.